Polisen gjorde en stor rassia i Göteborg i torsdags. Rassian ägde rum i Västra Frölunda och i den aktuella bostaden så hittades en pistol, knivar, yxor, ammunition och nazistiska symboler. Det är enligt uppgifter till tidningen Aftonbladet. Polisen ska även ha hittat tio kilo sprängmedel vid rassian. Tre män greps i samband med händelsen och åklagare Johan Uden säger till Aftonbladet att männen misstänks nu för bland annat grovt vapenbrott och förberedelse till allmän farlig ödeläggelse.